Hi again. Nu tar jag en liten promenad på svenska. Jag har just sett Damon T. Barrys serie om människan. Och är alldeles chockad. Jag har inte sett alla delar. Jag har sett den introduktionen, ettan och tvåan och femman tror jag. Det är inte bara det här med IT som har undanhållits oss övriga dödliga på planeten, utan det har ju varit ett systematiskt lurendrejeri kan man säga. Han har ju tydliga bevis på att till och med människan har varit uppe i rymden tidigare. Där det går i ett kretslopp och att vi är på väg mot en ny undergång. Och det är precis så här det går gång efter gång. Vi lär oss ingenting. Och han visar bevis på grottmålningar som är fotograferade från satelliter. Och det är inte så att de har varit, som har varit tidigare än oss, har varit dummare och mindre utvecklade, utan de har haft väldigt högt utvecklad teknik. Så att det är en helt fel historiebeskrivning från början till slut. Cro-Magnon-människan har till och med varit uppe i rymden. Man är ju helt chockad. Och jag vet inte vad jag ska göra när inte folk vaknar. Imorgon måste jag gå till banken och börja min nerplockning av företagen. Och jag pratade med en mantis idag och det blir inga pengar, utan nu får jag försöka klara mig själv. Jag har gjort min del i det här. Och försöka få övriga familj och vänner att förstå. Men det verkar ju vara helt hopplöst att få människor att fatta hur lurade vi är. Men som sagt, se filmerna. Det går liksom inte att missa att detta är, de här teorierna håller. Helt sanslöst. Och att man kan ta sig igenom, det finns en Stargate i solen. Och det är därför alla tidigare civilisationer varit så intresserade av planeter och rymden och solen och så. Och har en massa kunskaper om detta som vi inte har. Och som har varit gömt för oss givetvis. Eftersom systemet har hela tiden sett till att vi inte ska veta. Undanhållit den här gamla kunskapen. Helt otroligt. Och ja, jag vet faktiskt inte vad mer jag kan göra än att hänvisa er till den här serien och använda er egen hjärna och sinnen och förstå att det han säger och går igenom här är sant. Och det som skolan och hela skolundervisningen systematiskt i hela världen har berättat är helt fel om människan. Var vi kom ifrån och hur utvecklingen har skett. Det är den största bluffen som finns. Och det är naturligtvis New World Order som ligger bakom den också. Som har sin egen agenda och har haft hela tiden. Väldigt duktiga på att samordna det. Ja, det var väl ungefär vad jag hade att säga idag på svenska. Jag vet inte om det är något mer intressant som dyker upp vad det lider. Det har ju ringt olika. Någon gotlänning var det ju som var svenne som nu vill att jag ska ta bort den filmen som vi gjorde. Och jag är inte säker på att jag kan ta bort den filmen. För det är jättesvårt från min telefon. Jag har ingen dator. Så att jag kan bara säga det. Ni som skojar och säger att ni är mantis och inte är det, så får ni stå för att vara med på en film. Jag lägger upp allting och jag är öppen. Jag tänker inte gömma mig för någonting. Inte rädd för någon. Det är liksom det första steget man måste ta. Att sluta vara rädd.
Och sen ringde det någon amerikan också som hade något förslag om att jag skulle komma till Mexiko. Men han hade ju fel kod, så att det var inte så. Men det är intressant då att de försöker fortfarande med pengar. Och tror att jag ska nappa. Och det sitter väl ganska många i Mexiko och i Sydamerika kan jag tro, som de gömmer undan alla möjliga människor. Om de inte dödar dem. Helt otrolig organisation. Ja, ha det så bra. Hej då.